Do you have any siblings? Har du några syskon? Har du några syskon? Yes, I've got a sister and two brothers. Ja, jag har en syster och två bröder. Ja, jag har en syster och två bröder. No, I'm an only child. Nej, jag har inga syskon. Nej, jag är ensam barn. Nej, jag har inga syskon. Nej, jag är ensam barn. Do you have any children? Har du några barn? Har du några barn? Yes, I've got a boy and a girl. Ja, jag har en pojke och en flicka. Ja, jag har en pojke och en flicka. I don't have any children. Jag har inga barn. Jag har inga barn. Where do your parents live? Var bor dina föräldrar? Var bor dina föräldrar? What do your parents do? Vad gör dina föräldrar? Vad gör dina föräldrar? Are your grandparents still alive? Lever dina morföräldrar fortfarande? Lever dina morföräldrar fortfarande? Do you have a boyfriend? Har du en pojkvän? Har du en pojkvän? Do you have a girlfriend? Har du en flickvän? Har du en flickvän? Are you married? Är du gift? Är ni gifta? Är du gift? Är ni gifta? Are you single? Är du singel? Är du ensamstående? Är du singel? Är du ensamstående? Are you seeing anyone? Ser du någon? Träffar du någon? Ser du någon? Träffar du någon? I'm single. Jag är singel. Jag är singel. I'm engaged. Jag är förlovad. Jag är upptagen. Jag är förlovad. Jag är upptagen. What's his name? Vad heter han? Vad heter han? He's called Tom. Han heter Tom. Han heter Tom. How old are they? Hur gamla är de? Hur gamla är de? They're 6 and 7. De är 6 och 7. De är 6 och 7. Dad. Pappa. Farsa. Pappa. Farsa. Mom. Mamma. Morsa. Mamma. Morsa. Father.
Far. Fader. Pappa. Far. Fader. Pappa. Mother. Mor. Moder. Mamma. Mor. Moder. Mamma. Son. Son. Sonen. Son. Sonen. Daughter. Dotter. Dotter. Parent. Överordnade. Förälder. Moderbolaget. Överordnade. Förälder. Moderbolaget. Child. Barn. Barn. Brother. Bror. Broder. Svåger. Bror. Broder. Svåger. Sister. Syster. Syster. Uncle. Farbror. Morbror. Onkel. Farbror. Morbror. Onkel. Aunt. Moster. Faster. Tant. Moster. Faster. Tant. Cousin. Kusin. Kusin. Grandmother. Mormor. Farmor. Mormor. Farmor. Grandfather. Farfar. Morfar. Farfar. Morfar. Grandparent. Morförälder. Morförälder. Grandma. Mormor. Farmor. Mormor. Farmor. Grandpa. Morfar. Farfar. Morfar. Farfar. Grandson. Sonson. Barnbarn. Dottersson. Sonson. Barnbarn. Dottersson. Granddaughter. Sondotter. Barnbarn. Dotterdotter. Sondotter. Barnbarn. Dotterdotter. Grandchild. Barnbarn. Barnbarn. Boyfriend. Pojkvän. Kille. Pojkvän. Kille. Girlfriend. Flickvän. Väninna. Flickvän. Väninna. Partner.
Samarbetspartner. Delägare. Samarbetspartner. Delägare. Husband. Make. Män. Maka. Make. Män. Maka. Wife. Hustru. Fru. Hustru. Fru. Family. Familj. Släkt. Familj. Släkt. Baby. Barnet. Bebis. Barnet. Bebis. Born. Född. Född. Man. Männen. Människan. Männen. Människan. Woman. Kvinna. Kvinna. Boy. Pojke. Gosse. Kille. Pojke. Gosse. Kille. Girl. Flicka. Tjej. Flicka. Tjej. Friend. Vän. Kompis. Vännen. Vän. Kompis. Vännen. Person. Pers. Människa. Pers. Människa. People. Människor. Folk. Personer. Människor. Folk. Personer. Adult. Vuxen. Vuxna. Porr. Vuxen. Vuxna. Porr. Together. Tillsammans. Ihop. Samman. Tillsammans. Ihop. Samman. Neighbor. Granne. Granne. To name. Namnge. Namnge. To grow up. Att växa upp. Att växa upp. To die. Att dö. Att dö. Married. Gift. Gifta sig. Gift. Gifta sig. Teenager. Tonåring. Tonåring. Nephew. Brorson. Systerson. Nevö. Brorson. Systerson. Nevö.
Niece. Brorsdotter. Syskonbarn. Brorsdotter. Syskonbarn. Granny. Farmor. Mormor. Tanten. Farmor. Mormor. Tanten. Daddy. Pappa. Pappa. Mommy. Mamma. Mamma. Dude. Snubbe. Killen. Snubbe. Killen. Guy. Kille. Stöttan. Grabb. Kille. Stöttan. Grabb. Background. Bakgrund. Bakgrund. Pen pal. Breven. Breven. Twin. Tvåbäddsrum. Tvilling. Tvåbäddsrum. Tvilling. Alone. Ensam. Enbart. Alena. Ensam. Enbart. Alena. Kid. Barn. Ungen. Barn. Ungen. Couple. Par. Paret. Koppla ihop. Par. Paret. Koppla ihop. Relationship. Relation. Förhållande. Sambandet. Relation. Förhållande. Sambandet. Community. Gemenskap. Gemenskap. Birth. Födelse. Födseln. Förlossningen. Födelse. Födseln. Förlossningen. To raise. Att höja. Att höja. To be born. Att bli född. Att födas. Att bli född. Att födas. Single. Enda. Singel. Enskild. Enda. Singel. Enskild. Divorced. Frånskild. Skild. Frånskild. Skild. Wedding. Bröllop. Vigseln. Bröllop. Vigseln. To get married. Gifta sig. Gifta sig. To get divorced. Att skilja sig.
Att skilja sig. To marry someone. Att gifta sig med någon. Att gifta sig med någon. Teenage. Tonårs. Tonåriga. Tonårs. Tonåriga. Young adult. Ung vuxen. Ung vuxen. Teen. Tonåring. Tonåring. Mother-in-law. Svärmor. Svärmor. Father-in-law. Svärfar. Lå. Svärfar. Lå. Son-in-law. Svärson. Måg. Svärson. Måg. Daughter-in-law. Svärdotter. Sonhustru. Lå. Svärdotter. Sonhustru. Lå. Sister-in-law. Svägerska. Svägerska. Brother-in-law. Svåger. Svåger. Parents-in-law. Svärföräldrar. Svärföräldrar. In-law. I lagen. Rättspraxis. Svåger. I lagen. Rättspraxis. Svåger. Family tree. Släktträd. Släktträd. Love at first sight. Kärlek vid första ögonkastet. Kärlek vid första ögonkastet. Relation. Förhållande. Relationen. Förhållande. Relationen. Relative. Relativ. Relativ. Only child. Enda barnet. Enda barnet. Friendship. Vänskap. Kamratskap. Vänskap. Kamratskap. Generation. Släktled. Utvecklingen. Släktled. Utvecklingen. Related. Relaterad. Relaterad. Breakup. Uppbrott. Uppbrott. Engaged. Engagerad. Engagerad. Separated. Separerat. Separerat.
Unmarried. Ogift. Ogift. Marriage. Äktenskap. Giftermål. Förbindelsen. Äktenskap. Giftermål. Förbindelsen. Bride. Brud. Brud. Life partner. Livspartner. Livskamrat. Livspartner. Livskamrat. To separate. För att separera. För att separera. Childhood. Barndom. Barnsben. Uppväxt. Barndom. Barnsben. Uppväxt. Old age. Ålderdom. Gammal ålder. Ålderdom. Gammal ålder. To age. Att åldras. Att åldras. Youth. Ungdom. Ynglingen. Unga. Ungdom. Ynglingen. Unga. Sibling. Syskon. Syskon. Stepfather. Styvfar. Styvfar. Stepchild. Styvbarn. Styvbarn. Stepmother. Styvmor. Styvmor. Stepson. Styvson. Styvson. Stepdaughter. Styvdotter. Styvdotter. Stepbrother. Styvbror. Styvbror. Stepsister. Styvsyster. Styvsyster. Foster parent. Fosterförälder. Fosterförälder. Identical twin. Identisk tvilling. Enäggstvilling. Identisk tvilling. Enäggstvilling. Pride. Stolthet. Högmod. Stolthet. Högmod. Gay. Homosexuell. Homosexuell. Drag. Dra. Dra. Same-sex marriage. Samkönat äktenskap. Samkönat äktenskap. Hate crime. Hatbrott. Hatbrott.
Love affair. Kärleksaffär. Kärleksaffär. Anniversary. Årsdag. Årsdag. Roommate. Rumskamrat. Rumskompis. Roommates. Rumskamrat. Rumskompis. Roommates. Adopted. Antog. Antagna. Antagits. Antog. Antagna. Antagits. Single parent. Ensamstående förälder. Ensamstående förälder. Childcare. Barnomsorg. Barnskötare. Barnpassning. Barnomsorg. Barnskötare. Barnpassning. Role model. Förebild. Förebild. Upbringing. Uppväxt. Fostran. Uppväxt. Fostran. Childbirth. Förlossning. Barnafödande. Barnsäng. Förlossning. Barnafödande. Barnsäng. Affär. Affär. Angelägenhet. Kärleksaffär. Affär. Angelägenhet. Kärleksaffär. Bond. Obligation. Förbindelsen. Obligation. Förbindelsen. Household. Hushåll. Hushåll. Partnership. Partnerskap. Samarbete. Kompanjonskap. Partnerskap. Samarbete. Kompanjonskap. Lineage. Härstamning. Släktlinje. Härstamning. Släktlinje. Ancestor. Förfader. Stamfader. Anfader. Förfader. Stamfader. Anfader. Acquaintance. Bekant. Bekant. To give birth to a child. Att föda ett barn. Att föda ett barn. To raise a child. Att uppfostra ett barn. Att uppfostra ett barn. To date. Hittills. Hittills. To bring up. Att ta upp. Att ta upp. To adopt. Att adoptera. Att anta. Att adoptera. Att anta.
To inherit. Att ärva. Att ärva. To take after. Att ta efter. Att ta efter. Bridegroom. Brudgum. Brudgum. Proposal. Förslag. Förslag. Arranged marriage. Arrangerat äktenskap. Arrangerat äktenskap. Bridesmaid. Brudtärna. Brudtärna. Flower girl. Blomma flicka. Blomsterflicka. Blomma flicka. Blomsterflicka. Wedding gown. Brudklänning. Bröllopsklänning. Brudklänning. Bröllopsklänning. Honeymoon. Smekmånad. Bröllopsresa. Smekmånad. Bröllopsresa. To walk down the aisle. Att gå ner för altargången. Att gå ner för altargången. To get engaged. Att engagera sig. Att förlova sig. Att bli förlovad. Att engagera sig. Att förlova sig. Att bli förlovad. To break up with someone. Att göra slut med någon. Att göra slut med någon. To divorce someone. Att skilja sig från någon. Att skilja sig från någon. Adulthood. Vuxen ålder. Vuxen ålder. Teens. Tonåringar. Tonåren. Ungdomar. Tonåringar. Tonåren. Ungdomar. Retirement. Pension. Pension. Elderly. Äldre. Gammalare. Äldre. Gammalare. Middle age. Medelålder. Medelålder. Grown up. Fullvuxen. Vuxen. Fullvuxen. Vuxen. Fiancé. Fästman. Fästman. Half sister. Halvsyster. Halvsyster. Half brother. Halvbror. Halvbror. Rainbow. Rainbow. Regnbåge. Rainbow. Regnbåge.
transgender. Transpersoner. Transsexuell. Könsöverskridande. Transpersoner. Transsexuell. Könsöverskridande. Lesbian. Lesbisk. Lesbisk. Homosexual. Homosexuell. Homosexuell. Sexuality. Sexualitet. Sexualitet. Sexual orientation. Sexuell läggning. Sexuell läggning. Discrimination. Diskriminering. Särbehandling. Åtskillnad. Diskriminering. Särbehandling. Åtskillnad. Activism. Aktivism. Aktivism. Gender neutral. Könsneutral. Könsneutral. Preferred pronoun. Föredraget pronomen. Föredraget pronomen. Broken heart. Brustet hjärta. Brustet hjärta. Adoption. Antagandet. Adoptionen. Antagandet. Adoptionen. Infant. Spädbarn. Begynna. Barnet. Spädbarn. Begynna. Barnet. Toddler. Småbarn. Barn. Småbarn. Barn. Motherhood. Moderskap. Mödrar. Moderskap. Mödrar. Fatherhood. Faderskap. Faderskap. X. Före detta. Fritt. Före detta. Fritt. Close knit. Tätt sammansvetsad. Tätt sammansvetsad. Ally. Bandsförvant. Alliera. Bandsförvant. Alliera. Buddy. Kompis. Kompis. Companion. Följeslagare. Kamrat. Sällskap. Följeslagare. Kamrat. Sällskap. Co-parent. Medförälder. Gemensam förälder. Medförälder. Gemensam förälder. Heir. Arvinge. Arvtagare. Tronföljaren.
Arvinge. Arvtagare. Tronföljaren. Next of kin. Närmast anhörig. Närmast anhörig. Orphan. Föräldralös. Herrelösa. Överblivna. Föräldralös. Herrelösa. Överblivna. Descendant. Ättling. Underordnad. Avkomling. Ättling. Underordnad. Avkomling. Adoptive. Adoptiv. Adoptiv. Biracial. Biracial. Blandras. Biracial. Blandras. Intimate. Intim. Intim. Brotherly. Broderlig. Broderlig. Sisterly. Systerlig. Systerlig. Tight knit. Tätt sammansvetsad. Tätt sammansvetsad. Ancestry. Anor. Förfader. Härkomst. Anor. Förfader. Härkomst. Heritage. Arv. Kulturarv. Arv. Kulturarv. Clan. Klan. Släkt. Klan. Släkt. Inheritance. Arv. Arvedel. Arvet. Arv. Arvedel. Arvet. Parenting. Föräldraskap. Förälder. Föräldraskap. Förälder. Lifelong. Livslång. Livslång. Bromance. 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 To adopt a child. Att adoptera ett barn. Att adoptera ett barn. To cheat on. Att vara otrogen. Att fuska på. Att vara otrogen. Att fuska på. Widow. Änka. Änka. Widower. Änkling. Änkling. Separation. Avskiljandet. Åtskillnad. Avskiljandet. Åtskillnad. Engagement. Engagemang. Förlovning.
Koppling. Engagemang. Förlovning. Koppling. Spouse. Make, maka. Make. Make, maka. Make. Civil marriage. Borgerlig vigsel. Civiläktenskap. Borgerlig vigsel. Civiläktenskap. Civil partnership. Registrerat partnerskap. Civilt partnerskap. Registrerat partnerskap. Civilt partnerskap. Civil partner. Civila partner. Civilrättslig partner. Civila partner. Civilrättslig partner. Best man. Marskalk. Bästa mannen. Marskalk. Bästa mannen. Fiancé. Fästman. Fästman. Fiancé. Fästmö. Fästmö. Bouquet. Bukett. Bukett. Engagement ring. Förlovningsring. Förlovningsring. Veil. Slöja. Skyla. Förlåt. Slöja. Skyla. Förlåt. Veil. Löfte. Svära. Lovar. Löfte. Svära. Lovar. Break up. Uppbrottet. Uppbrytning. Upplösning. Uppbrottet. Uppbrytning. Upplösning. Marital. Äktenskaplig. Äktenskaplig. To go down the aisle. För att gå ner för gången. För att gå ner för gången. Elder. Äldste. Fläder. Äldre. Äldste. Fläder. Äldre. Adolescence. Ungdom. Tonåren. Ungdomsåren. Ungdom. Tonåren. Ungdomsåren. Adolescent. Ungdomar. Tonåring. Ungdomar. Tonåring. Infancy. Spädbarnsålder. Spädbarnsålder. Boyhood. Barndom. Barndom. Youngster. Knarkspruta. Ungdom. Ung hund. Knarkspruta. Ungdom. Ung hund.
Underage. Minderårig. Minderårig. Girlhood. Flickhet. Flicka. Flickhet. Flicka. Parental. Förälder. Förälder. Pensioner. Pensionär. Pensionär. Maturity. Mognad. Löptid. Förfall. Mognad. Löptid. Förfall. Newborn. Nyfödd. Nyfödd. Godfather. Gudfader. Gudfader. Godmother. Gudmor. Gudmor. Godson. Gudson. Gudson. Godchild. Gubbarn. Fadderbarn. Gubbarn. Fadderbarn. Goddaughter. Guddotter. Guddotter. Queer. Queer. Konstig. Queer. Konstig. Non-binary. Icke-binär. Icke-binär. Bisexual. Bisexuell. Bi. Bisexuell. Bi. Pansexual. Pansexuell. Pansexuell. Asexual. Asexuell. Könlös. Asexuell. Könlös. Hetero. Hetero. Straighta. Hetero. Straighta. Transphobia. Transfobi. Transfobi. Homophobia. Homofobi. Homofobi. Heterosexual. Heterosexuell. Heterosexuell. Closeted. Garderob. Garderobsbögen. Garderob. Garderobsbögen. Gender neutral bathroom. Könsneutralt badrum. Könsneutralt badrum. Crossdressing. Crossdressing. Påklädning. Crossdressing. Påklädning. Conversion therapy. Omvandlingsterapi.
Omvändelseterapi. Omvandlingsterapi. Omvändelseterapi. Safe space. Säkert utrymme. Säkert utrymme. To come out of the closet. Att komma ut ur garderoben. Att komma ut ur garderoben. Cisgender. Cisgender. Ciskönad. Cisgender. Ciskönad. Crossdresser. Crossdresser. Transvestit. Crossdresser. Transvestit. Femininity. Kvinnlighet. Femininitet. Kvinnlighet. Femininitet. Gender binary. Könbinär. Könbinär. Gender fluid. Könvätska. Könsflytande. Könvätska. Könsflytande. Homosexuality. Homosexualitet. Homosexualitet. Masculinity. Manlighet. Maskulinitet. Manlighet. Maskulinitet. Pansexuality. Pansexualitet. Pansexualitet. Toxic masculinity. Giftig maskulinitet. Toxisk maskulinitet. Giftig maskulinitet. Toxisk maskulinitet. Transsexual. Transsexuell. Transsexuell. Transvestism. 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 Lovebirds. Älskar fåglar. Tuturduvor. Kärleksfåglar. Älskar fåglar. Tuturduvor. Kärleksfåglar. Significant other. Respektive. Betydande annan. Respektive. Betydande annan. Triplet. Trilling. Triplet. Trippel. Trilling. Triplet. Trippel. Kin. Anhöriga. Släkt. Anhöriga. Släkt. Broken home. Trasigt hem. Trasigt hem. Heirloom. Arvegods. Arv. Arvegods. Arv. Best friend forever. Bästa vän för alltid. Bästa vän för alltid. Brotherhood.
Brödraskap. Brödraskap. Devotion. Hängivenhet. Fromhet. Andakt. Hängivenhet. Fromhet. Andakt. Sacrament. Sakrament. Sakrament. Homeboy. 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 Bar mitzvah. Bar mitzvah. Bar mitzvah. Communion. Nattvardsgång. Kommunionen. Gemenskap. Nattvardsgång. Kommunionen. Gemenskap. To consecrate. Att helga. Att inviga. Att helga. Att inviga. To exorcise. Att exorcera. Att driva ut. Att exorcera. Att driva ut. To christen. Att döpa. Att döpa. To stand by. Att stå fast vid. Att stå bredvid. Att stå vid sidan av. Att stå fast vid. Att stå bredvid. Att stå vid sidan av. Groom. Brudgö. Brudgö. Conjugal. Äktenskaplig. Äktenskaplig. Love match. Kärlek match. Kärlek match. Bachelor party. Svensexa. Svensexa. Bachelorette party. Möhippa. Möhippa. Maid of honor. Hembiträde. Brudtärna. Hembiträde. Brudtärna. Tuxedo. Smoking. Smoking. Newlywed. Nygift. Nygift. Wedlock. Äktenskap. Äktenskap. Ringbearer. Ringbärare. Ringbärare. Adultery. Äktenskapsbrott. Otrohet. Otukt. Äktenskapsbrott. Otrohet. Otukt. Maid of honor. Tärna. Hembiträde. Hedersbrudtärna. Tärna. Hembiträde. Hedersbrudtärna. Divorcee.
Frånskild. Frånskild. Estranged. Främmande. Främmande. Open marriage. Öppet äktenskap. Öppet äktenskap. Polyamory. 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 Affair. Affär. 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 To elope with someone. Att rymma med någon. Att rymma med någon. To disown. Att förneka. Att förneka. To consummate. Att fullborda. Att fullborda. To get hitched. Att gifta sig. För att fastna. Att bli kopplad. Att gifta sig. För att fastna. Att bli kopplad. Ageless. Tidlös. Tidlös. Puberty. Pubertet. Pubertet. Midlife. Medelåldern. Mitt i livet. Medelåldern. Mitt i livet. Preteen. Preteen. Före tonåren. Preteen. Före tonåren.